När man ska ange en andel av något kan man göra på lite olika sätt. Den här kvadraten består av 100 stycken sådana här kuber. Varje sån här kub är alltså en hundradel. Och en hundradel är ju samma sak som 1%. Procent betyder hundradel. Om vi ska skriva då hur stor del som är grönt här, så skulle vi kunna skriva i bråkform. Då blir det alltså 24 hundradelar. Eftersom det är 24 rutor och varje ruta är ju en hundradel av de här gröna. Och i decimalform så skriver man då 0,24. Eller om man vill skriva det i procentform så skriver man 24%. Allt det här anger samma sak, men man skriver det på tre olika sätt. Men det är inte alltid vi har hundradelar. Det kan ju vara andra delar också. Och då är det några som kan vara bra att känna till som är ganska vanliga. Om vi tar till exempel en halv i bråkform. Det är ju samma sak som 0,5 i decimalform. Och i procentform 50%. En fjärdedel är i decimalform 0,25 och i procentform 25%. En femtedel är 0,2 i decimalform. 0,20 skulle man kunna skriva om man vill också, men det går bra med 0,2. Det är 20%. Och en tiondel är samma sak som 0,1. Eller här skulle man också kunna skriva 0,10 om man vill. Det är 10%. De där är ganska bra att känna till, för det kan man ha nytta av. Till exempel om man då vill veta vad 2/5 är. Eftersom vi vet att 1/5 är 0,2. Då måste ju 2/5 vara dubbelt så mycket. Alltså 0,4. Eller 40%. Till exempel 3/4. Då kan vi utgå från att vi vet att 1/4 är 0,25. 3 gånger så mycket, alltså 3 gånger 0,25. Det är 0,75. Och det är 75%. Så kan man de här fyra, så kan man räkna ut ganska mycket annat bara med huvudräkning.